2-0 seger. Vad säger du? Nej men skönt. Jag tycker vi styr matchen från början egentligen. Och sen är det skönt att vi kommer in i bra lägen och gör 2 mål också. Och håller nollan. Berätta om målet. Men vi har tränat på det. Vi är bra. Jag vet att Oskar är en skicklig spelare på ett inne. Så jag tar med löpningen och får den i steget. Sen är det svårt för målet att ta den. Den är hårt i första. Så det är ett bra anfall och bra mål. Och assist. Ja, det var det med. Så att, det är kul att bidra. Så det var ett bra anfall där Albin får ju ett mål. Så det är inte till vanligheterna, men det är roligt när jag gör det. Berätta om självförtroendet som du har när du spelar. Nej men bra. Jag har spelat kontinuitet nu. Första gången på ganska länge i min senaste säsongerna var jag en av spelat. Så kontinuitet är självförtroende och självförtroende ger fysik. Och där har vi väl de tre. Fysik, självförtroende och så kör man bara. Vad är det som gör att ni vinner här mot Hammarby på deras hemmaplan? Nej men vi är ett bra lag. Vi ser säsongen sen har haft lite oflyt. Kanske inte varit riktigt bra i sista tredjedel. Idag visar vi att vi skapar chanser och vi har tagit ett steg kliv framåt tror jag. Och sen som jag säger, vi styr matchen och det är svårt att ta bollen av oss. Och det är klart att Hammarby inte är nöjda när vi har stor del av matchen på deras hemmaplan. Nej, de började gnälla lite. Vad säger de där? Jo men det är normalt såklart. Hammarby har vi vision att styra matcher och vinna alla matcher här på Tele2. Så det är klart att de är frustrerade när de förlorar mot Värnamo som kommer hit. Och vi visar att vi är ett bra fotbollslag och nu är det bara upp oss med i tabellen. Skönt är det att komma hit och visa hur bra man är. Ja men skönt. Jag menar vi har ett väldigt bra lag. Vi har bra stab. Jag menar vi har allt rätt idag och tillsammans med spelarna och tränarna så är vi en bra grupp. Och det visar vi idag att vi är starka tillsammans och kämpar. Vi håller nollan och det är jävligt skönt.